Hej Freak Squad. Nu ska jag prova att spela in lite Crusader Kings. By popular demand. Jag tänkte börja under High Middle Ages. Och för att göra lite sköj så tänkte jag att jag ska spela de sista vikingarna i Sverige som håller på att trängs undan av kristendomen här. Det är alltså katoliker ända upp till Sörmland här, upp i Norge. Och kungen. Kung Stenkil av Stenkilingsätten. Han är katolik, kristen. Men den mäktigaste hertigen, hertigen av Uppland, som dessutom har en massa vasaller under stora delar av landet, typ hälften. Hertig Erik av Munsö. Hertig Erik hedningen. Han är hedning. Germanic. Asatroende. Så jag tänkte att det kunde kanske vara lite skoj att se om vi kan stå emot och kanske till och med slå tillbaks kristendomen. Bland annat genom att sno tronen av den slemme Stenkil. Vi provar det. Vi ser hur det går. Det kan gå jättedåligt. Bortsett från Asatron det här då, så är det fortfarande Suomenesko. Det är samernas och finnarnas religion bland annat. Europa är förstås katolskt. Med stänk av ortodox tro här i södra Italien. Det här är sånt som tillhör Bysans fortfarande, gamla Östrom. Men muslimerna är starka. De har halva Spanien, hela nordafrikanska kusten och Orienten då förstås. Det här vet jag inte vad det är för religion. Den religion som gick åt helskotta antar jag. Ja, det finns fortfarande zoroastrier. Och så är det olika sekter då förstås. Sunni och Shia muslimer. Ja, titta, judar, sa han glatt. Feudalism är det som gäller här nästan överallt. Fortfarande inte tribal i Sverige. Men Sverige ser ut så här just nu. Danskjävlarna. Norge är starkt. Vi kör. Innan man sätter igång så kan man ställa in diverse olika grejer här. Massor av sådana. Så man kan verkligen starta lite som man vill här. Precis. Många av de här grejerna har kommit med expansionerna som jag har köpt. Från början kunde man börja spela bara år 1066. Men efter The Old Gods-expansionen så kunde man börja spela på 800-talet och man kan spela viking. Det är därför jag ens kan välja att vara den här hertigen som en hedning. Annars kunde man bara vara kristen. Och sen kom Charlemagne-expansionen som man kunde börja spela redan på 700-talet. Men jag tänkte att ni ska slippa behöva lida med mig i ett par hundra år innan saker börjar hända på allvar. Så vi börjar på 1000-talet. Just det. Man kan också ändra gender equality från början så att man faktiskt redan från start
kan ha full juridisk jämlikhet mellan könen. Vitsen med att ge kvinnor ökade rättigheter rent speltekniskt är ju att de kan ärva tronen lika lätt som män kan det. Men de kan också inneha diverse andra ämbeten i rådet. Och eftersom man vill ha kompetenta rådsmedlemmar så är det naturligtvis alldeles utmärkt att ha dubbelt så många i hovet att välja på för att tillsätta de positionerna. Så det är en bra grej. Men att ställa in det från början, att allting, anything goes från början, det räknas som fusk så att säga. Man får inga achievements då. Då har man inte det att sträva efter heller. Default, då kan man ändra vart efter spelet går, sakta men säkert. Kör man historical så kommer inte det gå så bra. Precis. Det är flera religioner och kulturer som verkligen inte kommer ändra på det här. Men vi kör på default så att vi kan köra med alla achievements. Ja, här finns det regler för epidemier och sånt där. Vi låter dem vara. Och vi kör Iron Man. Så jag kan inte savea. Eller jag kan inte ladda om i alla fall. Savea gör jag automatiskt när jag går ur spelet. Vi kör. Iron Man Uppland. Okay. När man startar så får man lite hjälp med de enklaste funktionerna här. Och man får också lite vad som gäller när man spelar en svensk asatroende hertig. En kul grej med en viking då förstås är att man kan plundra. Åka iväg och plundra med sina vikingaskepp. Bland annat. Och som härskare, i alla fall manlig härskare, så kan man ta sig ett gäng konkubiner så att man nöjer sig inte nödvändigtvis med bara en fru, så det ökar ju verkligen chans att man får en massa avkomma. Det ökar också risken för att den här avkomman börjar integreras sinsemellan, så att det inte är helt friktionsfritt. Nackdelen nu här är att det här kommer förmodligen vara väldigt decentraliserat och ociviliserat Sverige just nu, så att det kommer ta ett tag innan vi börjar få någon form av ordning. Men det är kul när det är svårt. Okej, nu ska jag titta lite på min härskare först här. Prins Erik Hedningen. Han är gift. Han har inga barn än. Dör han nu så är det kung Sven av Danmark minsann som är min arvinge. Huva. Okej, vad vet vi om hertig Erik? Han är ärlig. Han är lustful. Öka fertiliteten. Kristna kyrkan gillar det inte. Tror inte Asakyrkan så är superförtjust heller. Om man får minus på sin monthly piety. Det är värdet här uppe. Att ha högt värde i piety är sånt där som prästerskapet gillar. Och ja, det vill säga biskopar och andra vasaller. Och är man asatroende så har man ju förstås en godi, tror jag de heter, istället för biskop. De fyller samma funktion, så det är ett, ja, en kyrklig vasall helt enkelt. Man, också, man använder också piety för att kunna hyra in i det här fallet då hedniska militärordnar. Det finns inga förrän på 900-talet tror jag dyker upp någonting. Kommer inte ihåg vad de heter. Jomsvikingarna heter de. Som man kan ta in. Spelar man kristen så börjar det dyka upp diverse såna här riddar ordnar som man kan hyra in. När man slåss i heliga krig. Så de kan man bara använda då mot hedningar och
kätterska kristna, exkommunicerade kungar och sånt där. Så är det bra att ha. Men i övrigt så räknas de som poäng alltså. Så de här tillsammans med prestige, det är liksom poängen som adderas hela tiden. Så när hertig Erik dör så läggs hans total här, prestige och piety, till min släkts pott. Släkten av Munsö som har en liten fisk som vapen. Nåja, vad var vi? Han är också trusting, så han är sämre på intrig, men är lite trevlig sådär, så att han är bättre på diplomati tack vare det. Han är envious, vilket tydligen också är bra för intrigen. Sämre för diplomatin då. Otrevlig typ. Han är bastard, men han har blivit legitimiserad, det vill säga erkänd av sin far förmodligen då, så att han räknas som en i den vanliga barnaskaran. Men det faktumet att han faktiskt är bastard trots allt ger honom minus ett på diplomati. Dåligt rykte. Han är en tough soldier. Det är nivå 2 av 4 på en martial trait som man kan ha. Så han är bra på slåss, men han är inte ett strategiskt geni. Men det gör i alla fall att han är lite hårdare att döda i personliga strider. Och sådär. Han får också minus ett på learning, för han är lite av en jock. Hans värden här då, det är i diplomati, strid, ekonomi, intrig och lärdom. Och han får hjälp av sin fru här. Jag tror att hälften av fruns värde adderas. Och det, då får man ett totalen som står inom parentes. Det blir den totala state-intrigen. Betyder det att hon har 6 eller 7 då, frun? Jag vill titta. 7 har hon precis, då hon röst neråt. Ja, hur är hon nu då? Sigrid! Paranoid. Flitig. Och girig. Ja, det är till och med... Vore hon härskare skulle ge det plus 10 på skatteinkomsterna. Ärlig. Och en flamboyant shimmer. Samma sak där. De här prickarna, om ni ser det. Det är 2 prickar. Man kan som högst ha 4 prickar. Då är man någon form av geni inom området. Då får man väldigt mycket plus på just intrig i det här fallet då, till exempel. Detta om detta. Spelet tar om här att vi inte har valt character focus eller ambition för min härskare här då. Ja, jag kan skapa hertigdömen minsann. Det är ingen det att göra egentligen. Eftersom jag är hertig själv så kan jag inte dela ut de här titlarna till andra vasaller, för då blir de självständiga. Och utifall jag innehar de titlarna och inte delar ut dem, så kommer mina vasaller bli sura eftersom de ger sån tyngd vid omröstningar och sånt där i rådet, men även när det gäller att välja arvinge. För jag kan ge mig 17 på att det är kungsval som gäller. Eftersom jag är inte kungens. Agnatic Gavelkind, eller hur man uttalar det. Det betyder dessvärre att man delar upp allting mellan sina barn när regenten dör. Det gör barnen glada, men det är också att ens rike styckas upp när man dör, så att nästa huvudperson har ett mindre rike. Så det är någonting som man vill bli av med så fort som möjligt. Men för att kunna göra någonting åt det så börjar jag förmodligen vara kung. Inte mycket jag har åt just nu. Det är egentligen bättre med elektiv. Då kan jag åtminstone välja vem det blir. Tror jag. Men det delas fortfarande upp. Mm.
den här primogenitur, den här gamla vanliga medeltida, att den äldste sonen oftast då, beroende på den juridiska statusen hos kvinnor, då är det den äldste sonen som ärver alltid. Och det är ju en ganska bra grej. Men det kan vi inte ens välja förrän vi har antingen blivit kristna eller lyckats uppgradera hedendomen, reformera den så att den kommer påminna lite om kristna kyrkan. Hur den är organiserad och sånt där. Så jag tror att arvsföljder och sånt där framöver kommer bli besvärligt. Mycket besvärligt. Står här vad man måste uppfylla för någonting för att kunna genomföra Elective Gavelkind till exempel här då. Jag måste ha regerat i 10 år, har jag inte gjort. Och inga mina vasaller får vara sur på mig. Och så är det tydligen nu. Någon är sur. Och gender laws, det är då hur kvinnor och män hanteras i arvsföljden. Ja, just det. Agnatic, cognatic, då kan kvinnor ärva, men bara utifall det inte finns några män som skulle kunna få titeln. Absolute cognatic, då kan kvinnor ärva på samma grunder som män gör det. Okej. Okay. För att komma hit så måste jag ha lagen Full Status of Women. Eller vara bask, katar eller mesalian, vad det nu är. Det kanske inte är mesofite religion som jag inte visste vad det var. Och det kommer ju inte hända här uppe då förmodligen, utan det enda sättet för mig att få fulla rättigheter för kvinnor, det är att precis, status of women, jobba upp den från traditionell hela vägen upp här till full. Och då kommer jag behöva, det kommer ta flera hundra år, jag behöver teknologin tolerance tror jag. Ja, just det är någon av de högsta typerna av tolerance som gör att man kan komma upp så högt. Ja, teknologin här går väldigt långsamt, så det är ingenting vi behöver fokusera på just nu. Vad vi skulle fokusera på, det var ju att välja hans fokus, livsmål och sånt där. Ambition, vad vill den här killen? Han vill bli kung. Han vill bli kung av Svea rike. Lyckas jag bli kung av Svea rike så inkasserar jag 500 i prestige. Det är också att jag kan använda subjugation som casus belli, anledning till krig inom kungariket hur många gånger jag vill. Det är ett jättebra sätt när man ska starta sig ett inbördeskrig. Så. Ska jag ta den redan nu eller ska jag först ta och bygga mig en war chest för att få upp cash så att jag har råd att hyra in legotrupper? Jag gör det först. Cash is king nämligen. Även i det här spelet. Yes. Och sen fokus. Man kan ju själv skola sig i det här spelet så sagt till liga. Då väljer man fokus, någon av dessa. På det sättet kan man ju dels försöka uppväga färdigheter som karaktären är dålig på, eller ge bonusar som man behöver för tillfället. Om jag till exempel har en gammal härskare nu, då kan jag till exempel ta family eller liknande. Då får jag plus 1 på health. Ökar chansen att han lever länge och inte dör av ålderssvaghet, pangbom. Ökar också fertility, hör och öppna. Och diplomatin ökar då, och det brukar bli bättre sämja inom familjen då. Så det är den, och det här är diplomatidelen, det här är learningdelen, det här är ekonomi, det här är intrig och det här är krig. Men med lite olika fokus då.
till exempel rätt och slätt war här, då blir man bara riktigt bra på Marshall. Men tar istället för hunting då, som är lite bra men inte lika bra, men jag får också plusset på health om man är ute och sportar liksom. Och vad man har tagit för fokus styr också vissa slumphändelser som dyker upp. Ta till exempel seduction här. Då kan jag liksom börja försöka ragga runt på olika sätt. Jag kan till exempel försöka förföra den här kung Stenkils drottning eller någonting för att så split. Men det ska jag icke göra nu. Han ska framförallt egentligen försöka skaffa egna barn när jag tänker efter. Annars ryker riket direkt. Får inte han ha barn, då är det game over. Min fru är kristen och tycker inte om mig eftersom jag är en hedning. Minus 18 får jag för att jag är infidel. Men hon gillar att jag är ärlig och jag har en hög diplomati som också är bra. Men det är fortfarande minus 4. Så hon har inte the hots på mig direkt. Då är frågan. Det måste jag någonting åt. Ska vi fokusera på family eller seduction? Ta family faktiskt. Jag behöver få upp min diplomati mer än jag behöver få upp min intrig. Tråkigt tycker ni, men just nu ska jag inte börja med att knulla runt, tänkte jag. Så, han ska göra barn. Vi kan också börja med att försöka göra min fru lite nöjdare här. Vi kan. Jag kan konvertera till att bli katolik förstås, det gör ju henne väldigt glad. Men det var inte det vi skulle göra. Vi kan ge henne en liten titel. Dissident Regent var inte bra. Du kan slå griller i huvudet på henne. Fast hon är ju inte... Hon är en shimer förstås. Hon är girig. Ah! Sen gift. Giriga karaktärer blir ju extra glada för cash, så att det går upp 40 om jag ger henne 15 guld. Det behövs förstås allt guld jag kan få, men om det gör henne lite gladare så. Titta, 36. 100 är max. Minus 100 är sämst. Prins Erik själv är inte så förtjust sin fru. Som hon är en infidel. Jag tror det går att få henne att konvertera också. Men jag undrar om inte jag måste vara statsöverhuvud för att ens begära det. Demand religious conversion. Oh no! Jag kan inte det så länge jag är oreformerad hedning. Då är det kört. Ja. Bör inte hon få barn snart så kanske blir tvungen att göra mig av med henne och hitta mig en hednisk kvinna. Men nu slog mig det här med konkubiner. Jag kan ju ha konkubiner, ja. Har jag någon i mitt court här som är ogift? En 57-årig faster. Han är ju så kul ska inte ha. Okej, det var jättedåligt med kvinnor. Ah, ja. Det här får vara så länge. Ingen heir. Recruit court physician. Det skulle vi kunna behöva, ja.
skickar ut folk för att rota reda på en förhoppningsvis god läkare. Förr eller senare så kommer en massa sjukdomar och då är det bra att ha en sån i hovet. Så. Då kör vi igång. Spelhastigheten här kan man variera från paus till fem pilar som går jättefort. Det har dykt upp en enögd man i Uppland. Mannen som kallas för Paxiai den vise av folket är tydligen välsignad med en stor visdom som han använder både för att imponera och hjälpa där han passerar. Men genom en massa cash så kan han tänka sig att börja jobba för mig då som hovläkare. 10 guld. Hur bra är han då? Han har lärt om 27. Det är jättehögt. Han är också genius. Wow. Äventyrare. Celibat, ärsta. Den här killen hade varit fab att försöka yngla av. Han är pagan också. Lite misstänkt lik Oden tycker jag, men Oden borde inte vara blyg, va? Han är mastermind theologian. Ja, han kanske bara vill härmas. One-eyed. Jag säger definitivt ja till honom. Paxiai. Finsk-ugriska. Ja, ja. Ja, tack. Ja. Jag var lite distraherad när jag handed my buzzard to a courtier. En av mina hovmän blev bortgjord under en... Oj då. Ja, en av mina hovmäns fågel gick åt här. Någon blir sur. Det var min fågel. Han slösade bort min fågel. Så nu blir jag besviken på honom i 2 år. Kommer jag tycka 5 mindre om honom. Ja. Shit happens, I guess. Vi har dangerous factions i min realm. Hövding Tjudmund i Järnbäraland vill öka hovets makt i mitt furstendöme. Och en annan greve har anslutit sig. Greve Olaf av Åland. Han är min spymaster dessutom. Det var inte bra. Har vi någon annan? Det har vi. Jag är en fullständigt vansinnig kille här. Han är en impaler. Gillar att hänga i The Dungeon och tortera folk. What? Okej, han är någon sorts krigare. Han är commander hos oss. Jättebra krigare. Nej, han ska inte vara spymaster. Björn i Uppland. Han är en lunatic. Men också ett geni. Går hand i hand. Den här killen kommer vara besvärlig för han är ambitiös också. Han kommer säkert drömma upp några intriger mot mig. Han kan vi inte ha som ersättare. Ambitiös, proud, sårad. Borgmästaren i Enköping.
Han är dessutom en mäktig vasall. Det är en sån här som blir sur om man inte får sitta i rådet. Men eftersom greven av Åland redan intrigerar mot mig och är min spymaster som blir av med sitt jobb, så är borgmästaren i Enköping in my favor istället. Bye bye. Sen ska jag sätta honom i jobb då, min spymaster. Han får Kima här i Uppland för att öka chansen att jag upptäcker plots. Till exempel. Och gör också att vasaller i Uppland kommer att vara mindre benägna att joina olika factions. Till exempel. Det får han jobba med. Där står han och hummar. Borgmästaren är Sigtuna. Birger. Ska vi se. Vilka var det? Åland, han är jättearg nu för att jag sparkar honom från rådet. Men. Tjudmund av Järnbäraland. Han som har börjat plotta mot mig. Hans arving är jag, för han har inte heller de här barnen. Så om han skulle gå och råka dö nu, så tar jag hans land, det vill säga Järnbäraland. Dalarna, som det heter senare. Jag har för dålig plot power här för att kunna mörda honom. Så det är ingen idé att försöka med det. Än så länge. Eller? Kanske kan starta en plott ändå. Auto-invite plotters. Här ser man den här plotten då, vilka jag kan försöka bjuda in. Tummen ner betyder att de inte kommer joina. Så är det bara. Okej, ingen vill joina. Utifrån det varit en gul hand där, då brukar man kunna vända dem till sitt sätt att se på saker utanför man gör om pengar eller andra saker. Men nu alla är emot just nu. Jag tror jag låter den här plotten ligga här för att det kan hända att han blir impopulär någonstans och kanske inte börjar dyka upp folk ändå som är intresserade. Vi gör så. Just kanske han råkar ut för en olycka. Eller kanske han gör någonting som gör att jag kan fängsla honom. Men redan nu så är den här factionen för att öka rådets makt är redan lika starka som jag är när det kommer till trupper. Så det kan utbryta inbördeskrig när som helst här. Nu kan det ju vara en idé att bara gå med på deras deras krav för att sluta kriget på en gång. Men då är mitt råd mycket mäktigare. Här har vi dem. Jag kan också se vad de har, vilken typ de är. Marschall Kolbjörn här, han är en zealot. Han kommer vilja föra religiösa krig och sådana saker. Kansler Birger, han är gloryhound. Han vill att riket ska bli samma från de här två. Han kommer stödja saker som är sånt som ger mer ära till furstendömet då. Ja, alla är Glory Hounds minsann. Vad är för lagar då? Council. Jag är envåldshärskare.
förklarar varför de vill öka rådets makt. De får inte rösta i någonting. Och det är så jag vill ha det. Ja. Jag har 1270 man i min egna trupper, och så kan jag också vid behov kräva ut 463 man av mina vasaller. Det är bara en del av deras trupper. Och hur hög andel av deras trupper man kan begära ut i krig kan man också ändra i lagarna. Om det finns några lagar som jag kan ändra redan nu, så vore det en bra grej. Jag kan hålla på och fiffla med skatterna här precis. Och adeln då kan bestämma om jag ska flytta den lite mot att de ger mig mer trupper eller mer pengar. De är mest intresserade av att ge mig pengar. Det blir de också gladare för. Jag tror faktiskt att jag ska ta göra det, om inte något bättre. Det är en sån där grej som gör mig lite gladare. Minskar risken för inbördeskrig lite kanske. And I want money. Vi gör så. Splendid. Här har jag mina vasaller. Jag kan sortera dem på opinion bland annat. Hör och häpna, så är hövdingen av Åland sur som dicka på mig. Får en gott vara. Här ser man också mycket pengar de betalar i skatt. Den röda siffran här indikerar ju då att på grund av att han är sur på mig, så får inte jag så mycket pengar som jag skulle ha fått annars. Precis. Low opinion. Men, då låter vi tiden gå igen. Just det, jag glömde en annan grej. Måste ju låta de andra rollspelarna lämna och göra sitt jobb också. Improve relations. Jag skickar min kansler till Järnbärland för att fjäska lite här för den här greven som just nu är på plotta för att mörda. Men ju mindre han vet om det. Okej, min marschalk är riktigt kass på att slåss eller på militär strategi och sådär. Men han är en hövding. Kommer bli sur om jag avsätter honom, och jag har nog inte råd att ge fler vasaller anledning att gå med i den här plotten mot mig att ge rådet mera makt. Så han får jobba kvar så länge. Forska militär teknologi i Uppland. Skattmasen får forska på ekonomi. Jag kan också sätta honom för att dra in extra cash. Det är sånt där som kan göra pöbeln arga. Så det låter också bli just nu. Sen har vi vår siare här. Proselytize. Undrar om man skulle ta och störa de kristna lite genom att... Jag kan inte göra det eftersom jag inte är kung. Kungen tillåter inte att jag predikar utanför här. Nej. Får ägna sig åt det kulturella istället. Culture tech. Och det är kulturteknologi, va, som påverkar bland annat det här med tolerans då. Legalism är också bra att forska fram för att det låser upp flera alternativ som ökad centralisering av riket och sånt där. Men det kommer inte handla än på ett tag. Nu jobbar mina rådsmedlemmar.
Har vi några sjukdomar i krokarna? Oj, oj, oj. Inte, jo. De har slow fever i norra England. Hoppas ni inte kommer hit. Nu kör vi. Hopp, där blev det krig. For too long, you have restricted the political influence of your vassals. The time has come to give the council more power. Submit to this demand peacefully or face the consequences. Rest assured that I have gathered others who are equally upset. Signed, Chief Chudwind of Järnbärarland. Här kan du välja att gå med på deras krav. Eller säga att, herru, jag väljer krig. Nu inser jag att det här kan bli en jävligt kort let's play om de vinner, antar jag. Eller i för sig. Det är bara genom mer makt i värsta fall. Så nu är det krig. Och jag har stort sett inga pengar. Jag kan inte hyra in någon legoknäkt här. Shit. Det är Civil War här. Okej. Det var min steward då som är ledare för upproret. Då tillsätter vi en ny steward. Min hovläkare var ju en fena på ekonomi 16. Han sätter vi faktiskt för att dra in mer cash. För det kommer behöva nu, tror jag. Får jag uppland. Nu ska vi se. Det här är upprorsstyrkorna då. Som just nu är skilda åt. Hoppas in jag utnyttjar det. Raise the troops! Håll in kontroll nu så kallar inte fram dem där det finns fiender. Om det nu råkar finnas några holdings här som jag har, men det verkar inte ha. Men skitsamma. Håll in kontroll. Raisa dem och så tar jag också alla vassal levies. Nu kommer han bara vandra ut här och slakta dem om jag inte snabbar mig. Ja. Han ska dit. De har ju skepp, va? Alldeles för få skepp. Ja, just det. Varje sån här, varje skepp kan ta 100 man, så de här 84 får gott varje plats här, men de kan ta 600 man. Det är ett snabbt sätt att förflytta trupper helt enkelt via skepp. Så jag tar alla de här och kör ner till Uppland. Precis, så jag har redan min commander här. Dan. Den galna människan. Han är jätteduktig på att slåss. Armén är fortfarande för liten för honom och flanker. Men det kanske blir tillräckligt stor snart. Okej, vi marscherar. Så går han upp dit för. Come on! Ja, borgmästaren i Enköping har blivit konverterad till kristendomen. Det är ganska svårt som vassal till en kristen kung att hålla kristendomen stången. Han måste snabbt bli kung helt enkelt. Så, då har alla mina trupper samlats här. Den här lilla ikonen talar om att jag finns med bland trupperna här. Och om jag vill ändra på det så att jag inte riskerar hans liv så trycker jag här. Det kan jag också göra på andra karaktärer som jag är för rädd om. Men det
känns som att en vikinghärskare självklart går i bräschen. Precis. Han leder högerflanken här. Har jag några bättre... Minor titles. Varför finns inte han med och slåss då? Gör han. Då får han leda vänsterflanken. Björn är bättre. Jag vet inte så smart om jag tar höger flanken. Men vad fan, vi får se. Det kom som sagt en kort let's play. Det är spända floppen här. Han står bara kostar pengar. Den här stapeln här, som bara är halvfull än så länge, det är moralen. Och den är låg när man precis har börjat samla ihop armén, så att säga. Nu har han hälften så många och har snäppet mindre moral, så att jag tänker anfalla rakt över sundet här, fast man får massa minus för det. Så går det när man trotsar sin första. Han försöker fly. Det kanske han hinner göra också. Det var inte bra. Han hann inte. Pausar jag här. I striden så här så kan man då se vad som händer. Vilken taktik som används. Så just nu är det skirmish face här, så båda står och skjuter bågar på varandra. Ska vi se, vad har vi? Jo, här. Här står det vad jag får för minus för att jag korsar vattnet över till Åland här. En del minus. Men inte tillräckligt, skulle jag säga. Och nu har de redan börjat fly och jag förföljer med mitt lätta litteri här. Så nu blir han krossad. Så får jag då warscore som påverkar här nere. Warscore får man av att vinna strider och att ta borgar och städer och sånt där i belägringar. Och vissa sådana är mer värda än andra då, till exempel utifall. Säg att han var en utländsk fiende nu då. Och jag förklarade krig mot honom med krigsmål att ta Åland. Och så belägrar jag Åland, så då får jag mycket mer poäng för att ta holdings på Åland. Än att ta någon annanstans utifall man har allierade och sånt där. Så man får vara lite försiktig vad man har för krigsmål. Men den jag ska göra nu, det är att besegra honom helt enkelt. De här upprorsmakarna. Jag får prestige. Jag slogs här. Hade jag slagits mot några trosfiender så hade jag fått piety också. Och i större slag så får man dessutom lite know-how på martial, military technology. Men det fick vi inte här. Och dessutom slåss man mot främmande kulturer, tror jag också att det blir mer. Och så ser man förlusten här. Markant fler hos honom. Men liksom ingen total slakt heller. De retirerar. Men. Vad fasen är han på väg? De här kommer ju försöka gå ihop. Då frågan ska börja jaga honom. Det gör jag. Kommer kanske försöka ta sig till Åland. Vi får se. Ja. Kan lika gärna gå till Järnbarland istället. Retirerande arméer som flyende arméer, de är mycket snabbare, så man kommer inte fatta dem. Shattered retreat kallas det. Ja, men titta, han stannar. Man kan stänga av det
Och det blir mycket lättare att nedgöra motståndare mer, för de tar sig inte fram snabbare än man själv gör. Men det är också fusk, så gör vi inte. Nu kommer han att skundsätta här. Kommer han hinna? Nej. Jaha. Sweet. Ja, jag blev rädd i striden. Vill inte vara med alls. For Traitor Craven. Det var pinsamt. Det här kommer inte alls vasallarna gilla. Och mina trupper kommer få minus på moral. Jag kommer bli dålig på slåss. Det här var jättedåligt. Skit. Det är ingen krigarkonung det här inte. Men vi vinner hur som helst. Så. Nu går jag belägrad i Dalarna. Ja, och min... to the great Duke Erik, your wisdom and mercy are legendary. Please support me by voting with me in the council. If you agree to do this for me, I will henceforth owe you a favor. En favor kan man då använda för att få folk göra som man vill. Bland annat i rådet. Och det här är då en annan rådsmedlem i Kungariket Sveriges råd. Alltså min kungens råd, där jag också sitter. Så det är någon intriger på gång där. Kungen verkar inte bry sig ett dugg om att jag utkämpar ett inbördeskrig. Liege Council. Jag är kansler. Vad vill då den här gotlänningen? Sälla till han. Han är förmodligen katolik, va? Ja, det är han. Nej du. Du har nog kristet för det säkert. Gå inte med på det. Jo, just det. Kanslern, det är ingen större än det att han står och fjäskar för någon som förklarar krig för mig. No. Han får istället fjäska någon annanstans. Vem mer behöver fjäsk? Montro. Oj. Tolir av Gästrikland gillar mig inte alls. Får man åka dit. Vara diplomatisk. Okej. Vi börjar belägra Dalarna här. Här ser man hur många försvarare han har. Och det där tickar ju ner då vart efter man belägrar. Jag kan också välja att anfalla eller göra, ja precis, storma. Det kan man inte göra på en gång, men nu kan jag göra det. Men det kostar en massa liv. Så att jag väntar med det. Nu börjar han belägra här. Belägra Köpingshus. Nu är det ett siege race här. Jag hoppas och antar att jag hinner belägra färdigt Borgarnäs. Vad fan händer nu? Jag är fängslad. Jag blir fängslad av kungen. Svenska kungen. Vilket arsle. Vad fan gjort det? Men bara för att jag är hedning. Okej. Okay. Ask to ransom prisoner. Han vill ha 145 guld för att släppa ut mig. Nej du. Kriget får fortgå utan mig. Vad händer här nu då? Ja, jag kan inte ha character focus family medan jag sitter i finkan.
istället fokusera på. Ska gå full apa på. För nu när jag sitter i fängelset så kommer jag få minus på hälsan. Så risken är att han blir sjuk och dör medan han sitter där. Och kastar han mig i den djupaste fängelsehålan, då blir jag jättedålig. Så det är bäst att jag tar någonting här nu som ger mig plus på hälsan. Så vi låter asatron bli hans livlina här, så gott det går. Kör på det. Så hoppas att det här inbördeskriget tar slut till min fördel snart. Öka på hastigheten lite här. Och eftersom Sverige är så underutvecklat än så länge, så finns det bara en enda holding i Dalarna, och det är Borgarnäs. Så att det här lär ta ganska snabbt slut där inbördeskriget, tror jag. Då tar jag hans enda holding. Nej, i och för sig, just ja. Åland är också. Okej, nu tycker jag att jag förtjänar bättre än att ruttna i den här fängelsehålan. Och frågan ska våga fråga kung Stenkil om att få bättre kvarter. Då kan man välja mellan att göra det eller att man inte vågar göra honom arg. Det är då man kan hamna i djupaste fängelsehålan. Då är frågan, vad tycker han om mig? Inte så mycket tycker han om mig. Nej, ingen chans. Jag sitter kvar i finkan. Så, då tog vi Borgarnäs. Fick lite pengar som vi plundrade. Och min war score gick upp till 98%. Så den jag behöver göra nu är att gå ner och besegra honom här, så har jag vunnit kriget. Nu får jag återigen minus för att jag korsar ett vattendrag. Man kan ju innan striden gå in på provinsen och kolla här vad det finns för vattendrag som angränsar mot den. Så hade jag inte varit dubbelt så många som honom nu, då hade jag kanske försökt ta en annan väg. Det framgår här till exempel att Uppland inte har en vattenväg i vägen, så då hade jag kunnat gå runt så här istället och anfalla så. Så hade jag sluppit det minuset. Sen finns det olika truppslag och sånt där som är bra på att slåss olika terräng, men det är väl kurs just nu. Så! Nu är det 100%. Då kan jag tvinga honom att komma på fred. Enforce demands. Han som ledde upproret kommer bli av en massa prestige då. Han kommer också hamna i mitt fängelse. Och jag får 100 prestige. För att jag slog ner upproret. Han går med på det för de är totalt slagna. Sänd. Sådär. Inbördeskriget i Uppland är slut. Prins Erik vann. Då tar jag och dispandar min armé här. För bortsett från att det kostar pengar att ha den samlad så här, så har jag några vasallers trupper med också i armén. Och vasallarna blir surare och surare ju längre man har deras trupper i fält. Så, spända den. Så. Och så ser vi till att skattmasen slutar suga pengar ur befolkningen och istället bygger upp ekonomin. Nu har vi ett nytt problem. Hur vi ska få ut min hertig ur kungens fängelse. Gärna utan att betala 145 guld. Det är väldigt mycket pengar så här i början av spelet. Hur länge har jag spelat in nu egentligen?
du. Det är ju faktiskt nästan en timme. Då gör vi så att jag pausar här helt enkelt. Och sen fortsätter den här rafflade historien utifall folk är intresserade av det. Så gör vi. Ja, tack för den här gången.